enkel så. Jag är ganska praktiskt lagd, jag är rätt. Jag vill få saker gjorda. Jag vill veta att saker händer i tid och sådär. Jag tror att jag är ganska snäll. Men ständig utveckling. Jag tycker aldrig att jag är färdig. Jag lär mig något nytt hela tiden. Jag har fått testa på lite olika roller och göra olika saker. Liksom helt utanför. Hej, mitt namn är Kajsa Boqvist. Jag är ledare för skatt. Välkommen till PwC. Vad är det bästa med att jobba på tax? Jag tror som Kajsa var inne på så får man den här möjligheten att utvecklas ständigt när man jobbar på tax. För mig är det en förmån att få göra det tillsammans med andra personer som också är där för att utvecklas. Om du är ute på ett litet äventyr, milt uttryck, vad håller du på med? Jag blev erbjuden en startplats i VM i extrem triathlon. Sen 2 veckor tillbaka så bor jag här i Alicante där jag tränar på heltid för att vara så förberedd och taggad som möjligt när det är dags i augusti sen och ställa upp. Extrem triathlon, sa du det? Men vad skulle du säga, Malin? Det du har lärt dig eller det du jobbar med på PwC idag, hur hjälper det dig i din idrottssatsning? Och tvärtom, finns det något samband där? En sak som jag tar med mig från jobbet är hur viktigt det är med struktur och att jobba effektivt. För när man håller på med en sport som triathlon så är man beroende av många saker. Och man är också beroende av att genomföra på ett effektivt sätt. Och sen åt andra hållet så tycker jag väl att att hålla på med något som man älskar gör ju att man ökar sitt välbefinnande och får lov att jobba med något som jag tycker väldigt mycket om. Gör ju att man är gladare än om man inte hade hållit på med det. Har du något medskick du vill göra till våra nya kompisar? Att ha en opportunity of a lifetime är väl det som jag tycker speglar mycket PwC. Så jag tror bara att vara nyfiken och öppensinnad så kommer möjligheterna till den. Ta hand om dig och stort lycka till så ser vi fram emot att få följa din resa helt enkelt. Thank you.